och trolla. Vi vinner alltid varje fight. Ja, vi är Wings Club. Vi har styrka och våran vänskap är så tight. Wings Club, vi kan förhäxa allting som kommer i vår väg. Vi vår egen magi och en stor fantasi. En enorm energi sätts fri när vi står samma. Wings Club, vi kan förvandla, vi kan besegra. Flickorna har fått uppdraget att hitta Annabelle, en flicka som kidnappats av den mystiska talangtjuven. I deras jakt sugs de in i en dimensionell portal och hamnar i en annan värld där flickan hålls fången. Wings försöker få henne i säkerhet, men i sista sekunden knuffas de tillbaka av en magisk kraft som skickar dem tillbaka till jorden. Legenden om krokodilmannen. Kraften var med mig. Hej, jag heter Naoki. Vackert, vackert väder, va? Vill du se mina... Dina mackor? Mina idoler. Min anledning att leva. Kolla, originalserietidningar från 60-talet. Filmer och tv-shower som handlar om andra spännande världar och... Hasta la vista, baby. Kidnappade talanger längre. Men att också rädda Annabelle. Vi behöver en idé. Vi måste resa tillbaka till dimensionen som håller dem fångna. Men hur då? Vi har redan försökt göra det med våra krafter. Vi skulle kunna kontakta Annabelle. Hej, hej, hej! Varför kontaktar vi inte Annabelle med magi? Hon verkar ha försvunnit spårlöst. Kanske det där pulvret. Det funkade på Annabelle. Så det kanske funkar på oss också. Ja, ja, ja. Vi använde det ju på Annabelle och det funkade. Vi vet inte om det funkar på oss. Och vi har inte så mycket pulver kvar. Vi måste försöka. Jag gör det. Lugna dig, Laila. Vi har bara ett försök. Problemet löser sig inte för att du latchar med din läsplatta. Jag försöker bara hjälpa till. Hörrni. Isas tv-program börjar snart. Vi måste spela med så vi inte blir avslöjade. Och Annabelle. Vi ska hitta henne. Är vi eller är vi inte Wings-flickorna? Och samtidigt kan vi leta efter andra barn vi kan rädda undan talangtjuven.
Wow, wow, wow! Den fantastiska reality-talangen! Och här är våra fantastiska, exceptionella, outbytbara... Vi måste tyvärr avbryta programmet ni tittar på just nu med en viktig nyhetssändning. Totalpanik har brutit ut i New York City. En enorm krokodil upptäcktes i Upper Bay för en stund sedan. Vi har pratat med några vittnen. Den var gigantisk! Typ 30 meter alltså! Den hade tre huvuden! Den tittade rakt på mig. Jag vet inte vad den ville. När vi vet mer. Nu återvänder vi live till WOW. Vem gav dem tillstånd att avbryta mitt program? Jag sa mitt! Välkomna tillbaka, vänner! Välkomna tillbaka, Wings! Redo att... Hira tillbaka! Och var ska ni hitta den? I New York! Wow! Men såg ni andra samma sak som jag? Ja, Blum, det är han. Grabben från New York. När jag såg honom fick jag en konstig känsla. Precis som när Annabelle sjöng på scenen. I samma ögonblick som hennes dröm äntligen blev sann. Men tänk om våra nya krafter är länkade till talangerna. Vi delar på oss och hittar grabben innan han hamnar i trubbel. Jaha, ja, Winks. Hoppas att ni hittar en äkta talang den här gången. Och inte som den där urusla skådisen som både domarna och tittarna röstade ut. Ett totalfiasko! Bara lugn, Ace. Den här gången ska vi inte improvisera. Genom att analysera längden på klösmärkena och jämföra dem med höjden på skrovet. Det vore bättre om vi inte delade på oss. Vi måste locka fram det där monstret. Det kanske är talangtjuven. Eller en medhjälpare. Hur som helst. Det är skumt att monstret lät sig synas så öppet. Han vill ha uppmärksamhet. Vem då? Monstret? Nej, talangen. Vem tycker du är starkast? Rymdvarelsen eller rymdjägaren? Rymdvarelsen är snabbare, kan röra sig ljudlöst och göra överraskande anfall. En jävla kan känna en Xenomorphs elektromagnetiska vågor. Jag såg ett monster som var starkare än allt. Till och med den här. Ja visst, nej okej. Men den här gången är det sant. Det var det coolaste jag någonsin sett. Han monstret var en supersnabb rymdvarelse, men jag var smartare. Jag följde efter på avstånd och... När den kröp upp i vattnet så tänkte den äta alla. Så då tog jag... På dig ditt exoskelett. För du är rymdvarelsen. Längd 3 meter. Huggtänder 124. Svans 1,5 meter. Hjärna mänsklig. Pansar fjälligt. Videon var inte så tydlig, men det liknar en jättekrokodil. Precis som storstadsmyten. Vi kunde försöka hitta kloaken som den lever i. Åh, typiskt, jag glömde ladda ner appen. Men var ska vi någonstans? Ska vi leta efter den där grabben? Jag provar att aktivera radarn. Jag jämför grabbens ansikte med de andra området för att se om vi hittar någon som matchar. Han är här! Huh? Oh.
Han är precis framför oss. Förföljer mig tydligen. Om jag var den första som såg hamnmonstret är jag mitt i en intergalaktisk konspiration. Ni fångar dem aldrig. Vad håller han på med? Försöker han skaka av oss? Vad håller de på med? Försöker de skaka av sig drönarna? Vad är hela friden U-Wings nu? De håller oss på helspänn. Som vanligt. Biljakten är helt fantastisk, Ace. Bättre än en actionrulle. Jag skulle föredra mer substans och mindre spektakel. Säkert agenter på någon hemlig myndighet. Eller kanske... Hej, grabben. Kan du höra mig? Stanna! Kvinnliga agenter? Åh, det låter spännande! Ni fångar mig aldrig! Vi vill ju bara prata med dig. Jag kör om honom. Nej! Det var inte jag! Det är någon som är under oss! Krokodilmannen har spårat upp talangen. Hörru grabben, du är i fara! Mitt namn är Naoki. Kodnamn... Du måste stanna nu! Va? Den där killen fattar inte vilken fara han är i. Okej, tänk inte på det. Bara tro på det. Ni flickor rymde från en direktsändning. Vad hade ni planerat egentligen? En överraskning. Vi jagar en helt fantastiskt talangfull kille. Åh, vad är han då? En Formel 1-förare? Varför så bråttom? Äkta talanger är inte vana vid rampljuset. Man måste jaga dem. Hur som helst så hittar vi honom. Hejdå! Oh, så irriterande. Bloom, hur ska vi kunna följa Naoki nu? Radan, den funkar. Men hur är det möjligt? Vi har ett spår. Jag tycker vi följer det. Vi låtsas att vi är journalister, för i så fall kan vi hålla låg profil. Och det kan vår Winx-mobil också. Det är så fort, jag minns inte. Signalen har försvunnit. Men Naoki borde finnas någonstans i närheten.
anteckna. Du sa att Naoki ville bli hittad, eller hur? Ja, men på sitt eget sätt. Han lyckades hacka sig in i Wings-mobilens datasystem och reparera radarn. Och nu vet vi var vi kan hitta honom. Hej Sam. Varför deppar du? Tråkig dag? Nej, faktiskt så. Några tjejer förföljde mig förut och... Och du sprang iväg? Jag kommer aldrig förstå dagens ungdom. Ja, jag känner mig faktiskt rätt hemma här. Tyckte du att det var kul? Hä? Fattar du inte hur farlig situationen är? För dig och för dem i din närhet? Ville du verkligen ha det så här? Nej! Min dröm var att bli erkänd för det jag är bra på. Jag ville bara... Bara lugn. Jag vet. Vi vill alla att andra människor behöver oss. Men ibland riskerar vi att överdriva det och vara själviska. Det är därför vi behöver vänner. Riktiga vänner. Vilka är ni? Wings-flickorna. Och vi är här för att rädda dig. Du kanske inte har fattat det än, men det där monstret jagar dig. Varför då? Jag är ingen särskild. Vi vet inte riktigt varför. Det enda vi vet är att han jagar dig. Och att... Att han är här! Wings, vi transformerar oss! Men vår täckmantel då? Vi kan lita på Naoki. Tid att förklara. Följ med oss. Coolt! Precis som på film! Naoki, sluta löjla dig.
Är han borta? Han kommer tillbaka, var så säker. Vad är det här? Vad är det här? Jag såg hammonstret. Världen måste få veta det här. Världen är inte redo för något sånt än. Och... Men är du redo för världen? Ha? Åt det här hållet, mina damer och herrar. Science Fiction-museet vill bjuda er på en fascinerande och tidlös resa. De här specialeffekterna används i många lågbudgetfilmer för att skapa den perfekta stämningen. Men nu för tiden används animatroner i mängder av stora produktioner. Naoki är en naturtalang som guide här. Så, kära domare. Wow, eller ut? Leva ut sina drömmar genom filmer. Jag gråter som en bebis. Inte illa, men inte bra. Puff. Och resultatet av tittarrösten är... Naoki! Wow! Wow! Såna här animatroner används ofta i science fiction-filmer. Jag är modell HI-25P. Men det finns hundratals modeller med olika funktioner. Hej! Kan du vara min guide? Ledsen, jag är väldigt upptagen.